Välkomna till Cabaret Apropå. Nej, varför ska du alltid hälsa välkommen? Det är väl flera av dina kompisar som lyssnar. Jag känner en kille i Sävedalen som lyssnar. Och alla mina gamla jobbarkompisar lyssnar. Kan inte jag få hälsa till dem då? Ja. Jag är känd på Slakthuset, så jag känner. Ja. Och jag har två partikamrater som lyssnar. Vilket parti då? Ja, det vet de. Man kommer en hälsa då. Ja, okej, 1, 2, 3, 4. Välkomna till Cabaret Apropå. Konsum och de privata handlarna har, som ni säkert märkt, startat en aktion mot butiksstölder. De har skärpt bevakningen i affärerna och i stora annonser med rubriken "Man blir så fruktansvärt besviken på människors oärlighet" utmålas alla kunder som potentiella snattare. Den här kampanjen retade en lyssnare som arbetat 40 år inom handeln. Hon ringde upp oss och det som nu följer bygger på hennes erfarenheter av hur det går till i butiken. Chefen, de här datumstämplade kotletterna har gått ut. Vad gör vi då? Ja, men släng skiten i containern så sätter vi upp det på snatterikontot. Och men chefen, biffarna har också gått ut. Släng skiten och så sätter vi upp det på snatterikontot. Och chefen, har råd att slänga all den maten? Det är ju bara att höja priserna på de andra varorna. Men varför sätter chefen upp det på snatterikontot? Du grabben, en sak ska vara klart för dig redan ifrån början. Allt jobb har med psykologin att göra, va? Det är lättare, förstår du, att få folk att köpa prishöjningar om vi säger att det beror på att de snot och förbannat i affären, va? Cabaret Apropås tipsare, som alltså arbetat 40 år inom handeln, hävdar att handlarna sätter upp det som kastas på snatterikontot. Men visst finns det, enligt vår tipsare, snattare. Cabaret Apropå har efter hårt arbete lyckats få en intervju med en representant för de verkligt stora snattarna här i Göteborg, Stig M. Holm. Hur bär han sig åt när han snattar? Ja, jag brukar dra in här i butiken vid 9-tiden och sen gör jag flera rider under dagen, va? Och sen när jag lämnar butiken brukar jag hela bagageluckan full av varor som jag sen delar med mig åt till släktingar, vänner, bekanta, folk till syn om. Har du något att göra, Stig M. Holm, när du inte snattar? Vad gör du då? Gör och gör. Fan, det är jag som äger affären. Som ett sista inslag i vårt bidrag till aktionen mot butiksstölder återger vi ett samtal avlyssnat på polisradion. Allmänt anrop, en bil till Rymdtorget. 67-årig kvinna är tappad och försökte stjäla en tub kaviar. Ja, hallå, bil 1132 här på väg mot Rymdtorget. Du, får jag fråga dig, vilket märke är det på kaviaren? Ja, ett ögonblick. Nej, ingen aning, men en Securitasvakt möter på torget med den gripna kvinnan. Bra, 11.32 på väg. Uppfattat, klart, slut. Vi är ledsna att vi måste hålla på och tjata om det här med stängningen av socialbyrå 9. Men det är så mycket som stinker i den här historien att vi inte kan lämna den. Att politiska påvar som Werner Olsson och Bengt Larsson går över lik för att spara pengar, det är kanske inte förvånande. Varför 1500 hemlösa och utslagna människors öde sådana herrar när det gäller att spara på spänn. Men en person som väckt Cabaret Apropås nyfikenhet är chefsbyråkraten Sonja Henriksson.
För 6 månader sedan befordrades hon till tillförordnad avdelningschef över rehabiliteringsavdelningen, det vill säga över socialbyrå 9 och Ungkarshotellen. Från den dagen har Sonja Henriksson lagt ner all sin energi på att socialbyrå 9 och Ungkarshotellen ska läggas ner, att hennes arbetsplats ska stängas. I tidningsartiklar har hon på alla upptänkliga sätt smutskastat sin egen personal för att de kämpat mot stängningen. Kort sagt, med ett sällan skådat ursinne har chefsbyråkraten Sonja Henriksson gjort allt för att inne på socialförvaltningen jämna vägen för Werner Olssons och Bengt Larssons nedläggningsplaner. Kabaré apropå frågar, varför tog Sonja Henriksson chefsjobbet över något som hon visste skulle läggas ner? Och varför har det varit så viktigt för henne att hennes arbetsplats läggs ner? Trots allt har ju alla, från polisen, länkarna, kyrkan och sjukvården till de anställda, motsatt sig en stängning av socialbyrå 9. Sonja, tur att den här kommunala sängen så bred så vi får plats alla tre. Du, Sonja. Alla som arbetar med utslagna människor mot våra planer på att stänga socialbyrå 9. Har jag inte rätt, Bengt? Skånska hemma så förbannar för de där nersöpna, nerknarkade, hemlösa trashankarna som dräller nere på 9. Vad de än säger så ska vi stänga eländet. Du, Sonja. Vad skulle du säga om att bli avdelningschef på rehabiliteringsavdelningen? Bli chef för socialbyrå 9 och alla ungkarshoteller. Vad var det att stödja Bengt och mig då, va? Vi behöver någon som undergräver motståndet inne på socialförvaltningen, förstår du? Får jag söndra och härska? Självklart, Sonja. Får jag prata skit om min personal i massmedia? Självklart, Sonja. Får jag sätta mig till folk? Misstänkliggöra assistenters ärliga uppsåt. Men det är vi politiker väntar oss av det, Sonja. Och Werner, jag får makt. Du, Sonja. Är du säker på att du klarar av det? Du kommer för alla emot dig. Många utslagna människor kommer att gå under när vi stänger 9. Werner. Ja, Sonja. Att vara någon, att få utöva makt. Vad spelar det då för roll om jag blir ovän med hela världen? Vad spelar det för roll om hur många hemlösa som ligger och huttrar under presenningen? Ingenting, Sonja. Sonja Henriksson, avdelningschef över rehabiliteringsavdelningen. För den titeln är jag villig att stänga varenda socialbyrå i Göteborg. Det är mina tag, Sonja. Bengt. Bengt. Vakna, Bengt. Vad är det? Sonja ställer upp. Härliga, kom igen då. Stopp ett tag, mina herrar. Om jag nu tar det här jobbet, va? Vad det var, så var det ni pratade om. Om jag ställer upp och spelar ert spel, vad blir det då av mig när hela rasket är nedlagt? Ska jag degraderas tillbaka till mitt jobb som chef för socialbyrå 2? Men snälla du, posten som socialdirektör är ju ledig, Sonja. Men den ska ju du ha, va? Nej, jag drar tillbaka min ansökan. Det viktiga är ju att jobbet stannar inom familjen, eller hur? Sonja Henriksson, socialdirektör. Det kallar jag för ett skjutuppdrag. Jag började som assistent på gamla nykterhetsnämnden en gång i tiden. Sonja Henriksson, socialdirektör. Socialdirektör. Nej, nu måste jag upp och iväg. Det gäller att smida medan järnet är varmt. Nu ska de få veta vem Sonja Henriksson är. På återseende, mina herrar. Du är vänner? Ja, Bengt. Tänker du verkligen avstå posten som socialdirektör till henne? Är du inte riktigt klok, eller? Thank you.
När KPMLR och Frank Baude har tagit makten här i Sverige ska vi ju alla ut i produktionen. Byråkrater och tjänstemän ska omskolas till arbetare. Men efter att ha läst KPMLRs egen tidning Proletären undrar vi här på Kabaré apropå om det är någonting att stå efter det här att bli arbetare. Hör här vad de skriver. Sömnbesvär, synskador, hörselskador, nervösa besvär och depressioner är många gånger vanligare bland arbetare än bland tjänstemän och byråkrater. 4 gånger fler arbetare lider av högt blodtryck, yrsel, bensvullnad, hjärtsvaghet, bröstsmärtor, andnöd och ledvärk. Det skriver de alltså i kommunisternas tidning Proletären. Och det lät det konstigt att det inte är någon som röstar på det partiet. Ett parti som vill skola om hela svenska folket i en samling döva, deprimerade, sömnlösa, förverkta, yra, bensvullna, annödda, halvblinda varelser med högt blodtryck och depressioner. Nej, det ska fan bli arbetare efter att ha fått reda på det här alltså. Men nu har vi däremot full förståelse för att KPMLRs ledare Frank Baude hoppar av jobbet som murare och idag leder arbetarklassens revolution från skrivbordet istället för från byggarbetsplatserna. På Moderata samlingspartiets partistämma krävde man att regeringen tar beslut om att kommunerna ute i landet inte får höja skatten under kommande år. En som tog så illa vid sig av detta att han till och med begärde ordet var Göteborgsmoderaten Stig Gunne. Kära partivänner, jag är en gammal man och detta är min sista partistämma som aktiv politiker. Snälla partivänner, låt mig inte få komma hem till Göteborg med ett beslut om skattestopp i bagaget. Hur skulle jag kunna se näringslivets män i ansiktet och säga: vi får inte lov att ta ut mer pengar av den lilla människan, så nu är det slut på stöd och bidrag till er. Jag som gjort allt för att den fria företagsamheten, våra sympatisörer, ska få så mycket som möjligt. Som exempel, jag har dragit in på bidragen till ensamma, gamla och sjuka. Jag har försökt stoppa anslagen till kulturen. Och jag har dragit in på anslagen till barnomsorgen. Och för att ytterligare spara in på de sociala utgifterna i Göteborg utfärdade vi nu inför älgjakten jaktlicenser till samtliga medlemmar i vårt Moderata ungdomsförbund. Dessutom delade vi ut en gratis licens till vinnaren i månadens lyriktävling i Göteborg. Kära partivänner, en varm applåd till vår unge partivän och lyrikpristagare från Göteborg, Torkel Bågesson Stjärnhjelm, som nu ska läsa sin dikt Älgjakten. Nu behöver... Nu behövs det folk i dreve. Nu ska jaktsäsongen börja. Har du sunda svenska åsikter, är frisk och kry och stark. Har du siktet ställt på framtiden och ungar att försörja och ansvar för vår framtid och vår fosterländska mark. Från Sandarna till Gamlestan är villebråden många. Och allt som du behöver är en bössa och licens. Gamla alkisar och utslagna är dödsenkelt att fånga. Sen avlivar man gruppvis varje nedlagd existens. Men låt älgarna gå fria. Det finns annat du kan skjuta. Det finns gott om pensionärer på sin vilsna promenad. De är skitlätta att träffa. De har inte ork att kuta. För vart nedlagt exemplar spar du pengar åt vår stad. Nej, spill inte krut på älgarna när det finns arbetslösa och folk som är på rymmen från sin proletära sump. Nej, skjut ned varenda utlänning och för att inte slösa på skotten, lägg dem på varann och peppra dem i klump.
Mölndal är den enda kommunen i landet som inte ställer upp på regeringens förslag om alkoholfri representation. Vår måttlighet kostar skattebetalarna så lite i representation, försvarar man sig med. Och i den pågående kampanjen mot alkohol och andra droger säger moderaten i Mölndal Tor Mattisson och socialdemokraten Sven Olsson att det i det alkoholpolitiska programmet inte får finnas pekpinnar och förbud. Kabaré apropå följde med moderaten och socialdemokraten när de gav sig ut bland befolkningen i Mölndal för att utan pekpinnar och förbud skapa en negativ attityd till alkohol och andra droger. Vad heter du, min lille vän? Pelle. Pelle, du ska inte dricka brännvin eller blocka hash och sånt där, va? Och det ska inte dina kompisar göra heller, ser du? Hör ni det nu, vad era jävlungar? Ja, men det ska ni inte göra för att vi säger det, va? Utan det ska ni tycka bara för att vi säger det. Titta på mig, va? Jag tycker inte om brännvin. Men jag är så måttlig, alltså det gör ingenting om jag räcker lite, va? Men för er är det så farligt, va? För ni kanske inte kan bli så måttliga som vi är fullmäktige här i Mölndal. Nu säger inte jag detta till er, va? För att det ska här... Ja, det ska bli någon pekpinne eller så, va? För det ska ni tycka än. Då förstår ni det nu, va? Det var Pelle, vet du, va? Ja. Det, ge mig den där 75-a du har den, va? För det kan vara farligt för det, va? Men mig gör det ingenting, så det, för jag är så måttlig. Du, tog vi får dra nu, va? Ja. Klockan 6 ska vi vara hos Folkpartiet. För det är de som representerar idag på onsdagarna. Och på torsdagarna så är det vi. Och på fredag ser du de där galtråkiga VPK-arna. Vad gäller det banden när jag har lite i sig, va? Hallå, Pelle. Kabaré apropå har under en längre tid undrat över varför det idag finns fler kontrollanter än gratisåkare på spårvagnarna och bussarna i Göteborg. Nu har vi äntligen funnit svaret. Vi ska över till vår spårvagnsreporter. Och här på trean spårvagn på väg mot centralstationen så har vi hittat svaret. Det rör sig helt enkelt om falska kontrollanter. En av de här falska kontrollanterna är Claes Kenneth Andersson. Han finns just nu på spårvagnen. Ska du berätta, Klasse, vad det hela går ut på? Ja, jag upptäckte ju ganska snart att kontrollanternas ID-kort är mycket lätt att förfalska. Och eftersom jag nog är arbetslös så tänkte att det här kunde bli ett extra knäck. Va? Så jag blir min egen kontrollant då. Tillverkar ett ID-kort, studerar in ansiktsuttrycket hos en normalbegåvad schimpans och kastar mig ut i spårvagnsvimlet. Och nu rycker jag gratisåkarna på 200 spänn. Tjoflöjt! Ja, så enkelt är det. Och här på treans spårvagn finns också just nu folkpartisten Lennart Olsson. Han är ordförande i spårvägsstyrelsen. Okej, Lennart, vet du egentligen hur många kontrollanter som är falska idag och vilka åtgärder kan du sätta in för att avslöja dem? För att kunna avslöja de falska kontrollanterna har vi snabbutbildat 600 kontrollanter. Det vill säga kontrollanter som kontrollerar kontrollanterna. Men ytterst handlar det om hur vi vanliga gratisåkare ska bete oss när det kommer en kontrollant. Jag misstänker något fel, så det är bara att gå fram till föraren för han snabbt tillkalla en kontrollant. Men om man misstänker att även han har ett falskt ID-kort? Ja, vi har även tänkt på detta. Vi håller på närvarande på att utbilda 1200 kontrollanter. Men då finns det en risk att hela spårvagnen blir full av kontrollanter. Den risken får man ta om man vill leva i ett rättssamhälle. Kabaré, apropå, vill i sammanhanget påminna om vårt nystartade försäkringsbolag, aktiebolaget Skolksam. Där ni istället för att köpa 100-kortet, alltså månadskortet, kan betala in 50 kronor till oss. Så står vi för samtliga kostnader när ni åker fast. Erbjudandet gäller också falska kontrollanter. I förra veckan fick en man på Valåsgatan i Göteborg en balkong i huvudet. Nu är balkongen på Valåsgatan inte den enda livsfarliga balkongen i Göteborg.
Man har räknat ut att det finns 230 livsfarliga balkonger i kommunalägda hus i Göteborg. Balkonger som måste repareras, annars finns det risk att de rasar ner. Men byråkraterna vill inte släppa till pengar för att reparera balkongerna. Vi ser ingen anledning att reparera de här 230 livsfarliga balkongerna. Det är ju frågan om äldre hus som bebos av äldre människor, arbetslösa människor, utslagna människor. Och kommunalekonomiskt sett kan det ju inte vara någon nackdel om de till äventyr skulle rasa i backen tillsammans med sina balkonger. Eller som i fallet här på Valåtsgatan få en eller annan balkong i huvudet. Lyssna till Cabaret apropå av och med Kent Andersson, Frank Gunnarsson, Vejron Holmberg, Roland Jansson och Anders Wellhed. Gästartist i Cabaret idag var Sonja Gube som också svarade för balletten. Det här programmet kommer i repris nu på söndag morgon klockan 8:00 här i Radio Göteborg, Sjuhärad.